Jag har ju fått ett paket från Budson. Som ska vara ett Macpack. Som vi har vunnit för 555 kronor. Och telefonen kommer väl senare tror jag. Vi är nöjda med leveransen. Lite synd att man kan få bägge delarna samtidigt. Ja. En fin MacBook Pro. Jag saknar iPhone. Tack, Budson.